Show, Liam här. Jag vill bara tacka alla fans för all underbar kärlek som ni ger på Instagram och överallt och i verkligheten och jag vet inte vad. Så jag tänkte göra en speciell grej, jag tänkte ringa upp en av er nu. Hej! Hej! Hur mår du? Jag är bra. Vad söt! Jag ville ringa och tacka dig för all kärlek som du har gett på min Instagram. Hur går det då? Vad gör du? Nice. Jag har en favoritkommentar här som jag blev jätteglad när jag läste. Där du skrev: "Hej Liam, det var jag som skickade in tittarfrågan till dig igår om du skulle komma till Dalarna. Jag hejar på dig och vill att du ska vinna allt. Du är som en otrolig förebild och du är bäst." Du blir ju min förebild nu och du är bäst. Tack. Du får, vad heter det, plugga på och ha en fortsatt bra dag. Tack så jättemycket. Du är bäst, glöm inte det. Tack du med. Puss puss. Tack så mycket, hejdå. Vad gullig. Jag dör. Nu kommer jag gå så här med liggande resten av den här dagen. Folk brukar alltid säga till mig att jag är en väldigt seriös kille. Men när sånt här händer mig, då kan jag inte få ner mitt leende. Alltså jag bara börjar le så här nonstop och kan inte få ner mitt leende. Så jag tycker verkligen att alla ska uppleva det här. Så fortsätt sprida kärlek till varenda människa du tycker förtjänar det. Och lite mer. Bara lite extra kärlek överallt, så blir det bra för alla. She made my day.